Får jag se er killar? Ja. Du får vara bakom då, Björn. Först var jag bakom Carola. Ja. Och nu får jag skuggan av Wolfsberg. Men det har du gjort i 40 år. Kamera, jag följer fan inte med. Jag har inte brutit mitt lager, jag har bara brutit hennes ben. Stick, jag följer inte in mer. Jag har inte brutit mitt lager, jag har brutit hennes ben. Jag skriker! Och vi ser på TV. Håll käften där nere.